Numera är kopplingen mellan pengar och makt aningen försvagad. Vem som helst kan göra sig hörd, om inte genom YouTube så kanske genom en konkurrent. Dessutom, om det är så att man lyckas nå en publik så kan man tjäna en slant, kanske via Swish eller en sponsor. Om man skaffar sig en sponsor så är man en influencer. Då försöker man göra avtryck i sin publiks köpmönster. Om man låter publiken betala frivilligt med till exempel Swish, då kan man på heltid konkurrera som oberoende journalist mot stora mediebolag om publikens tid, vilket genererar stora mängder irritation. Till den grad att det till och med finns politiker som hånar de oberoende aktörerna, så man kan undra varför de är så farliga. Anledningen till att TV är så hårt reglerat i Sverige är att man tar mediets inflytande över samhället i beaktning. Men hur starkt är egentligen inflytandet? Unga idag älskar socialismens image och den fria marknadens möjligheter. Man betalar förvisso gärna staten för att producera TV, men man betalar extra för att streama sina TV-serier från oberoende aktörer som till exempel Netflix. Men dessa aktörer sysslar med lätt underhållning, inte fri journalistik eller opinionsbildning, och det är där man vill att staten håller greppet. Det är där man vill att det är staten som äger agendan. Källkritik skulle kunna vara en lösning, men en källkritisk målgrupp som begär ut källmaterial och jämför infallsvinklar är inte heller att leka med. Inom tidningsvärlden har man levt med fri journalistik rätt länge nu, vilket innebär att ledarskribenter med politiska sympatier i olika läger lägger stora ansträngningar i att karaktärsmörda varandra. Men i och med internet kan svårkontrollerade amatörjournalister, fria journalister och tyckare dyka upp precis när som helst, vilket innebär att det är själva fenomenet som måste tryckas ner. En influencer som vill få dig att använda ett specifikt shampoo eller en specifik mobiltelefon är i jämförelse harmlös.